Korsning, korsning. Vi tutar vidare på listan över saker att eh, tänka på vad det gäller att eh, välja ett, eh, ett ramverk för HTML och CSS. Vi tutar vidare och kommer kommit fram till punkten med mognadsgrad. Om du tänker dig att du har som plan att eh, ditt, eh, din webbsida eller vad det nu är. App, eller vad det nu kan vara som du utvecklar. Om du tänker dig att den här ska användas i kanske fem år åtminstone. Naturligtvis bör du använda ett ramverk som också troligen kommer att utvecklas under så pass lång tid. Jag förstår att det kan vara lite svårt att kika i spåkulan för att få reda på hur statusen kommer att vara på ett visst ramverk om några år från nu. Men försök att göra lite undersökningar i alla fall på hur aktivt det verkar vara med ett visst ramverk. För det är ju kul att kunna fortsätta och vidareutveckla sajten på samma ramverk när fem år kanske har gått. Det finns som sagt många olika versioner av ramverk och en sak som kan vara bra att tänka på är de här 1.0 versionerna eller 0.1 versionerna som man ibland kan stöta på också. Ramverk helt enkelt som inte har kommit upp i en viss mognadsgrad. Det vore ju dumt att göra en sajt som kanske ska vara på plats i fem år framåt och så använder du dig av ett ramverk som kanske lades ner för ett år sedan eller liknande. Så fundera lite grann på livslängden på det du, det du håller på att bygga. Och väg in även livslängden och tillförlitligheten på ramverket som du väljer för det kan du ha igen senare. Man kan med lätthet kolla upp hur Populärt och hur aktivt ett ramverk är. Alla ramverk utvecklas hela tiden. Bortsett från de som har lagts ner. Om du stöter på ett ramverk som har en stabil och bra community runt sig. Det har kommit uppdateringar till ramverket under flera års tid. Då kan du nog vara ganska säker på att det här är ett aktivt ramverk som även kommer att finnas med om några år också. Läs in dig lite grann på ramverket helt enkelt för att besluta dig för om du tror på det här ramverket eller inte. Bygg inte en sajt på ett ramverk som du inte tror på. Inlärningstiden är absolut någonting att hålla i bakhuvudet också. Vad det gäller de ramverk som vi fokuserar på, alla de här i mellanklassen, så är de väldigt lika av naturen. Man bygger sidor på ganska likartade sätt i de olika också. En sak som kan vara lite irriterande är dock att eh, alla romverk använder sina egna ord på allting. Om du vill lägga till lite marginal någonstans så vet du att eh, i CSS hade jag bara skrivit den där lilla raden. Men det vi vill att du gör är att du använder dig av ramverket. Och eh, alla ramverk har sina egna små ord och förkortningar för att göra precis samma sak. Och där kommer det in med att Ta kontrollen över ramverket. När du har tagit kontrollen över ramverket då utvecklar du en sajt väldigt fort. Eh, första sajten man gör med ett ramverk det är däremot inte snabbt att utveckla. Det tar lite tid för det är då man behöver lära sig alla dessa konstiga ord. Okej. Okay. Vi har gjort en webbsida. Den här måste ju naturligtvis testas och det finns ju massvis med inbyggda testsystem man kan använda sig av. Vi kan naturligtvis surfa runt på webbsidan också men det finns olika sätt att göra bättre tester på. Och för testbarhetens skull så sticker definitivt de fullskaliga ramverken ut. Små ramverk som HTML5 boilerplate eller vi kan gå upp till en mellannivåsramverk som exempelvis Bulma. I Bulma har du inget inbyggt stöd för just att göra tester. Om vi tar ett stort fullskaligt ramverk som exempelvis ASP.net eller Sensa Där har du en hel inbyggd miljö för att göra tester på ett automatiskt och trevligt maner som kan upptäcka saker som eventuellt kan vara fel i koden. Exempel på testverktyg som man kan använda sig av bara för att det är bra att veta om tycker jag. JS-Lint har ju de flesta inkluderat i Visual Studio Code. Då heter den ES-Lint. ES-Lint hjälper dig att kolla kodkvaliteten helt enkelt på det du har byggt. Vi har ett annat Blackbox-ramverk för att testa webbsidor med. Det heter Jasmine. Den använder sig av Behavior Driven Development för att kunna ta fram testfall och köra tester mot koden du har skrivit. Eller så har vi då FentomJS som är då ett en webbläsare mer eller mindre som du kan automatiserat göra massvis med olika tester. Så det finns många olika sätt du kan göra tester på din webbsida som du har tillverkat för att helt enkelt kontrollera hur bra är den. Och i vissa i vilka situationer kommer den här att funka fint och i vissa kommer den att ge ett error. Hoppa ner till nästa steg på listan. Eh, kan nämnas bara det att eh, utav alla de eh, mellannivåramverken som vi fokuserar på här i kursen så genererar alla de här mellannivåramverkena bra HTML och bra CSS. Så med det sagt så finns det alltid lite saker som sticker ut. Vissa ramverk är nämligen har lite förkärlek för att eh, prefixa saker och ting när det inte behövs. Vissa ramverk vill prefixa allt möjligt, vilsa ramverk lägger till prefix där det kan tänkas behövas och mycket annat. Vissa ramverk genererar kod på ett sådant sätt att eh, validatorn bara sväljer det med hull och hår och blir jätteglad. Vissa ramverk kan generera lite mer tveksam. Spe speciellt eh, CSS-kod så det skadar inte att köra CSS-koden från ramverket genom en liten validator för att se kvaliteten på den CSS som har sprutats ut helt enkelt. Webbläsarstöd kan vi ju också nämna lite grann om eh, de flesta ramverken, för att inte säga alla ramverk i den här mellansegmentet som vi trots allt fokuserar på. Alla de här ramverkena följer HTML5-standarden på ett väldigt bra sätt. Alla de här ramverkena som vi använder oss av kommer att använda sig av HTML5 och CSS3 och skapligt standardiserad JavaScript för att göra sin grej helt enkelt. Men det kan nämnas att alla har inte möjligheten att kunna använda en nyuppdaterad webbläsare. På många ställen, exempelvis inom vården, så måste man använda äldre versioner av eh, säg, exempelvis Internet Explorer. Därför att det finns massvis med funktionalitet som kräver just Internet Explorer. Webbutveckling på Internet Explorer tiden var ett mörkt kapitel i webbutvecklingens historia minsann. Eh, bättre har det blivit med tiden och eh, Microsofts eh, senaste webbläsare Edge är ju naturligtvis ett exempel på hur man gör webbutveckling på ett bra sätt. Sådär, det där var i alla fall eh, listan över eh, saker och ting att eh, tänka på och jag tycker vi fortsätter om en liten bensträckare med lite slutsatser som vi kan dra av valet bland alla dessa html-ramverk som vi har framför oss. Se snart!